Bara sätt dig ner du. Hur mår du? Hur mår du? Okej. Vet du vad? Jag ska ta hand om dig. Vi ska se. Jag ska kolla lite i journalen. Bara se här. Du vill ha en vanlig hälsokontroll helt enkelt. Och det är väl smart, för det var faktiskt ett tag sedan du var här nu. Så det ska vi ordna, vet du. Inga problem. Ska se här, jag ska bara ha en penna. Ska vi se, jag ska bara dubbelkolla så allting stämmer. Så, namn. Och personnummer, tack. Ja. Ett telefonnummer där kanske. Ja, det var nog nytt. Ja. Jajamän. Och du bor fortfarande kvar där. Ja. Perfekt, perfekt. Och vad fick dig att kontakta oss och boka en tid? Var det något speciellt? Lite så. Jag ser här. Eventuellt någon allergi. Ja, det ska vi se. Ja. Ingen fara. Gör en rutinkontroll och så ser vi hur det ser ut. Så bara slappna av det. Perfekt. Så. Jag tänkte att jag ska först bara undersöka dig lite grann. Vi börjar med det. Och med på handskar. Hur är det annars då med sommaren? Och gud, det har ju varit så himla varmt nu. Ja, nästan för varmt, eller hur? Sådär ska vi se. Du bara sitter ner där, så ska jag bara känna lite. Du pratar lite om eventuell allergisymptom, så jag ska bara känna lite och se hur svullen du är. Lite typ runt näsan. Och så lite. Du får se till om det känns obehagligt eller gör ont eller någonting. Bra. Ska vi se, jag ska känna här på dig. Lite svullet. Men pollensäsongen har varit extrem i år. Det sa ju bara pang, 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 pang. Hur är det med huvudvärk och sådär? Okej, ja. Okej. Någonstans du upplever obehag eller så? Nej, okej. Tryck lite där, tryck lite där. Okej. Super. Jag tycker inte att det känns ovanligt konstigt eller så. Nej. Jag tänker att jag vill ändå kolla ner din hals, så jag tänker att du får kapa lite. Okej. Så.
och lysa lite grann. Se till om det är obehagligt, men jag ska kolla helt enkelt. Så att bara kolla på min näsa, bara kolla på min näsa. Så ska vi se, nu kommer det en liten lampa. Perfekt. Bra. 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 Okej. Bra. Jag kommer hålla för ena ögat nu. Bara fortsätt kolla på min näsa. Perfekt. Och nu andra ögat. Perfekt. Bra, bra, bra. Och nu vill jag att du ska följa ljuset. Okej. Så nu följer du ljuset. Tala om för mig när ljuset lämnar din syn. Bra. Okej. Där. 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 Perfekt. Bra. Nu vill jag att du kollar på mina fingrar. Säg när de lämnar din synfält. Perfekt. Jättebra. Inga problem alls. Perfekt. Jag tänkte kolla din färg lite. Så, jag vill att du ska säga vad det här är för färg. Okej, bra, bra, bra. Följ den. Jag ska självklart också lyssna på ditt hjärta, så jag tänker att vi gör det nu om det känns okej. Bra. Ska vi se här. Så. Okej. Om du bara drar upp tröjan lite. Perfekt. Ett djupt andetag för mig. Det låter jättefint. Inget att vara orolig för. Jag vill även ta din temp för att se hur det ser ut, okej? Så att jag kommer att mäta i örat, okej? Så jag börjar här. Har du några mediciner eller så? Okej. Och det här med allergin, tar du någonting för det eller så? Nej.
vara så att det är en allergi. Det som kan hjälpa är att man tar lite sånt här nässpray. Så jag tänkte att du kan få lite redan nu. Okej. Så bara djupt andetag. Du ska få lite papper så du kan snyta det först, för då hjälper det bättre. Varsågod. Sen, det har ju varit väldigt, väldigt varmt, så jag undrar, får du i dig tillräckligt med vätska? Nej. Du kanske inte är sån som dricker så mycket vatten, eller? Nej. Det är ju väldigt, väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt med vatten, så du ska få lite här med. Det är som sagt väldigt viktigt med vatten, så jag tänker att du ska få lite här. Bra. Perfekt. Men har man svårt att få i sig vatten och tillräckligt, så är det jättebra med sån här vätskeersättning. Finns i olika smaker. Den här är i citrus och den här är i hallon. Så man kan välja lite. Du kanske vill ha med dig någon hem. Okej, bra. Det är som sagt superduper viktigt för att vi svettas mycket när det är varmt. Och då behöver vi fylla på med vätska. Men du, jag tycker överlag att det ser bra ut. Om du har problem med att det fastnar mycket i näsan och så här, så har vi också såna här näsrens. Då antingen så köper man färdig koksalt, eller så gör man en egen. Så drar man upp vattnet och in i näsan så här, så kommer det ut på andra sidan. Funkar väldigt effektivt för att rensa näsan från smuts och snor och så vidare. Så att det kan jag verkligen, verkligen rekommendera. Utöver det så tror jag att det mesta ser bra ut. Som sagt, det är viktigt att ta hand om sig själv. Och är man lite orolig, så är det så klart att man ska ringa och komma hit, och vi finns alltid här. Och om du vill, så kan vi boka in en ny tid till hösten kanske. Tänker om sådär en 3-4 månader kan det vara bra att vi tar en titt igen. Och gör jag så att jag skickar en tid, en kallelse till dig som du får på 1177. Så behöver du inte oroa dig över det. Och kan du inte den tiden, så är det bara att boka om. Men annars så får du ha en jättefin dag. Och ta hand om dig, som sagt. Använd solkräm, drick mycket vatten. Vila, återhämta dig. Och ta hand om dig i värmen.